Hej och hjärtligt välkomna till webbinariet Leaving Boys Behind, som ju handlar om utbildningsgapet mellan pojkar och flickor med utländsk bakgrund i Norden. Som ni märker så har vi ju haft lite tekniska problem, det beklagar vi för. Men nu är vi här och det där, hela tillfället kommer att bandas, så ni kommer att kunna se hela seminariet i efterhand på webben ifall ni inte har möjlighet att stanna kvar hela webbinariet. And a warm welcome also to those of you following this webinar in English through our speech to interpretation service. I hope that is working fine. We've had some technical problems, but I'm glad that you join us. Dagen till ära så lanseras en ny nordisk rapport om skillnaderna mellan flickors och pojkars skolresultat. I rapporten framgår det att utbildningsgapet är ett faktum i hela Norden. Pojkar med invandrarbakgrund är de stora förlorarna och de har lägre betyg, sämre provresultat och färre pojkar än flickor går ut grundskolan med fullständiga betyg. Det här gör ju att i förlängningen så löper det en risk att pojkarna kanske inte kommer in på arbetsmarknaden och i värsta fall kan hamna i utanförskap. Priset för misslyckande i skolan är med andra ord ganska stort för både individen men också på ett samhälleligt plan. Mitt namn är Anna Ljungna Nordgren och jag har glädjen att vara moderator för det här webbinariet idag. Och vi ska hålla på en dryg timme och det är jättemycket som vi ska hinna med. Dels så ska vi få en djupare insyn i den här rapporten som jag just nämnde. Men vi ska också hinna diskutera med våra experter om vilka bakomliggande orsaker det kan vara till den här skillnaderna i skolresultatet. Och vad kan vi lära oss av grannländernas skolpolitik? Och om vi hinner så ska vi också nosa på vilka politiska reformer vi kanske ska undvika om vi vill kunna hjälpa pojkarna att komma i kapp. Arrangör för webbinariet är projektet Nordisk integration, samverkan om integration som drivs av Nordens välfärdscenter och Nordregio. Och det är en del av Nordiska ministerrådets temasatsning kring integration av immigranter och flyktingar. Med mig här idag så har jag Kaisa Kepsu som är projektledare.
lär statistik, ordnar nätverksmöten, seminarier, konferenser. Huvudfokus tematiskt har varit på arbetsmarknadsinkludering och nu också ett starkare fokus kommer vi från och med i år att ha på utbildningsfrågor. Projektet är ett samarbete, som Anna sa, mellan Nordens välfärdscenter och Nordregio, som är båda institutioner under Nordiska ministerrådet. Vårt projekt har alltså sin bas både i Stockholm och Helsingfors. All kunskap samlas på vår webbplats som fungerar som en kunskapsbank. Och hoppas ni kommer ihåg den här adressen, integrationnorden.org. Där lönar det sig att gå in. Där kan ni också prenumerera på vårt nyhetsbrev och hitta våra kontaktuppgifter. Och så, ni ska inte tveka att ta kontakt om ni har någonting ni vill dela på en nordisk nivå. Nordiska ministerrådets vision är att 2030 Norden ska vara världens mest integrerade och hållbara region. För att skapa en social hållbarhet så måste vi se till att det finns förutsättningar för nya nordbor att bli aktiva medlemmar i våra samhällen. En av de mest centrala faktorerna för det är möjligheten till utbildning och skola. Och det är det vi ska prata om idag. Så välkomna! Tusen tack, Kajsa. Alltså, ni har en fantastisk verksamhet som är väldigt bred. Och som du nämnde så har ni många olika jämförelser mellan länderna och en stor kunskapsbank. Hur upplever du, känner ni att ni når ut tillräckligt väl till beslutsfattare, politiker, policymakers, så att de verkligen kan använda den här kunskapen för att fatta ännu bättre beslut? Johan, alltså det är ju vår primära målgrupp och de vill vi ju verkligen nå. Och det arbetet har pågått sedan starten, så över 6 år. Men det är ett pågående arbete. Men vi jobbar ganska mycket med olika typer av nätverk. Vi har skapat sådana nätverks expertgrupper som träffas regelbundet med personer då från olika nivåer i samhället, men framförallt också på myndighetsnivå. Sen vill vi ju nå också aktörer inom civilsamhället och andra organisationer som gör ett jättevärdefullt arbete med integrationsfrågor. Så att hoppas alla kan ta med någonting härifrån idag. Någon tanke, någon känsla, någon lärdom från något annat nordiskt land. Perfekt. Tusen tack, Kajsa. Det är faktiskt dags för oss nu att dyka in i den här nya nordiska rapporten som jag nämnde. Och ge scenen över till författarna bakom rapporten Leaving Boys Behind. Det är filosofie doktor Lovisa Broström och docent Birgitta Jansson. Nu får jag flytta på mig så ni ryms. Båda universitetslektorer i socialt arbete i Göteborgs universitet. Det är jättetrevligt att ha er här och scenen är er. Varsågoda. Tack så mycket. Roligt att få vara här. Ja, det är ju vi då som har skrivit den här rapporten Leaving Boys Behind, The Gender Gap in Education Among Children and Young People from Foreign Backgrounds från 2010 till 2020. Och det är en kunskapsöversikt över den forskning som har gjorts inom de nordiska länderna kring det här könskapet vad det gäller utbildning. Och vi har ju gjort den här rapporten då det finns liksom tydliga indikationer på att det ofta är pojkar som hamnar efter i skolan. Och vi har kollat på de olika nordiska länderna och kollat på vad man har gjort, vad är det som har fungerat, vad har inte fungerat och vad kan de nordiska länderna lära sig av varandra. Så vi har kollat både på förskola och på grundskola och på gymnasiet. Och så kommer vi ha lite såna här snapshots från arbetsmarknaden också. Och vad finns det för likheter, för skillnader mellan de olika nordiska länderna? Och framförallt, vad kan man lära sig av varandra? Men för att förstå den här situationen så måste man också förstå den demografiska situationen. Och som Kajsa nämnde här tidigare så är det ju att vi har haft ett inflöde av flyktingar från andra länder till de nordiska länderna i synnerhet de senaste 6 åren. Och det ser ju lite olika ut. Det är lite olika demografiska sammansättning av de här länderna. Och som man ser på den här grafen så ser vi ju att det är flest personer med utländsk bakgrund i
Sverige och minst antal i Finland. Och vi har ju delat upp dem då att man kan vara utrikesfödd eller att man kan ha föräldrar som är utrikesfödd men att man själv är inrikesfödd, vad vi kallar för descendant. Och sen har vi sådana då som är inrikesfödda med två inrikesfödda föräldrar. Och det här innebär ju att olika länder har ju olika demografiska förutsättningar för hur man hanterat det här, vad man har för historik med de här sakerna. Och det är viktigt att komma ihåg. Om vi kollar på nästa slide här så har vi då det här fenomenet boy crisis, vilket vi skriver om. Och det här är ett internationellt begrepp som pekar på liksom hur pojkar har hamnat efter flickor i väldigt många länder. Och man kan se det här mönstret i de flesta OECD-länder, att pojkar, de går inte ut skolan i lika stor utsträckning, har inte lika höga betyg och så vidare. Och det här är någonting som liksom är en trend, att när ett land industrialiseras och flickor får liksom chans till bra utbildning så tar de verkligen den här chansen också. Och vad kan det här bero på? Vi har sett att forskningen pekar på något som man kan kalla för en anti-pluggkultur. Att utbildning och anstränga sig i skolan blir någonting som är mer någonting som flickor gör, att det blir mer kvinnligt kodat. Det finns också en högre utbildningspremie för flickor. På det viset att skillnaden för en flicka att inte ha en utbildning och en utbilda sig, löneskillnaden där är större för flickor än vad den är för pojkar. Så det finns större incitament för flickor att utbilda sig. Rent generellt så utvecklas också flickor språkligt tidigare. Vuxna människor kommunicerar mer med flickor. Och det finns forskning som visar på att en övervikt av kvinnliga lärare också kan ha liksom mer positiv effekt för flickor vad det gäller förebilder, men också att det finns en del forskning som pekar på att kvinnliga lärare kanske ger flickor högre betyg än vad de ger pojkar. Men om vi tar det till nästa slide och kollar på hur det ser ut i de här nordiska länderna och vad vi har sett när vi studerar den här forskningen, så är det ganska intressant att alla de nordiska länderna har på något sätt använt sig av någon typ av vårdnadsbidrag, vilket man kan säga är en typ av barnomsorg där föräldrar kan stanna hemma, få någon form av ekonomisk ersättning av staten. Och det här finns då parallellt då med förskolor. Och vad forskningen pekar på är att det här ofta har negativa effekter för kvinnligt arbetsmarknadsdeltagande. Att det ofta är kvinnor med utländsk bakgrund som stannar hemma. Och att det också har negativ effekt på barns språkutveckling. Att den här språkliga träningen som man får i förskola är väldigt viktig. Och när barn inte får den här träningen och barn liksom stannar hemma med föräldrar och kommer till grundskolan utan att liksom ha tränat i förskolan, så blir det ett problem. Vi ser också att de nordiska länderna har tagit bort eller reformerat vårdnadsbidraget på olika sätt. Och då har man gjort olika saker här. Till exempel har man i Norge provat med riktade språkprogram där man liksom kollar på att man försöker satsa på att barn ska lära sig språk tidigare förskolan, att man ska ha riktade satsningar. Men att det här har gynnat flickor mer än pojkar, vilket inte riktigt vad man hade tänkt. I Danmark har man infört obligatorisk förskola. I Sverige diskuterar man det här. I Norge har man valt lite grann en annan väg. Och här så har man liksom satsat mer på en allomfattande förskola. Det, liksom, det ska finnas starka incitament att man jobbar lite grann mer med morötter för att få föräldrar att sätta sina barn i skola. Och hur det här egentligen utfaller är svårt att säga, för de här reformerna är förhållandevis nya. Så att det är svårt att säga vad som egentligen fungerar här just nu. Men det här är någonting som kommer vara intressant i framtiden. Vad är det som fungerar för att få liksom, småbarns språkutveckling att fungera? Är det liksom den danska vägen eller är det den norska vägen? Det kan man behöva flera studier om i framtiden.
Om vi går vidare sen till nästa slide vad det gäller grundskola, så ser vi här att här har vi en balanssituation mellan om barn med utländsk bakgrund som kanske inte kan språket när de kommer ska sättas i specifik språkklass där man lär sig språket och det är väldigt mycket inriktning på det. Men man är med andra barn som också är i en situation där man inte liksom kan det liksom språket som talas i landet. Eller om man ska blanda med andra studenter. Och balansen här är också, den är lite delikat så. För samtidigt så vill man ge varje barn de bästa förutsättningarna att kunna språket. Men också att man lär sig väldigt mycket av att vara bland andra elever som pratar det här språket. Så det här är också någonting man måste titta på. Och när vi tittar på forskning från olika länder så ser vi att till exempel på Island så har man visat att vad som är viktigt är liksom att föräldrarna har en förståelse av vad skolan kräver, vad, liksom vad de måste göra, vad barnen måste göra. Och å andra sidan så måste skolan också förstå familjernas situation, den kultur man kommer ifrån och att man har liksom det här samförståndet har liksom isländsk forskning pekat på är väldigt viktigt. När det gäller Danmark så kan man se att man har tagit bort hemspråket i Danmark. Det vill säga träna på det språk som talas hemma vid. Och att det här har generellt en dålig påverkan på inlärning av det språket som talas i landet man nu bor i. Så att ta bort hemspråk verkar generellt ha varit negativt för barns språkutveckling. Om vi kollar till Finland så ser vi här att man har lite mer som undervisningstyp där man har en mer katederundervisning. Fler elever får specialstöd. Visar också att lärare har en högre status i Finland och man har mer inflytande över sitt arbete. Och det här sättet som man jobbar på i Finland verkar generellt vara positivt för barn som kommer från kanske familjer med inte samma utbildningsbakgrund, men också generellt bättre för pojkar. I Sverige så kan vi se att friskolesystemet som vi har tillsammans med bostadssegregation har bidragit till en skolsegregation där det är många barn med utländsk bakgrund som hamnar i samma skolor medan folk barn med svenskspråkig bakgrund hamnar i sina skolor och det här missgynnar barn med liksom utländsk bakgrund mer och pojkar ännu mer. Och om vi går vidare sen till gymnasiet så ser vi här att flickor generellt gör bättre ifrån sig i alla länder och att flickor går ut med fullständiga betyg i större utsträckning. Man hoppar av gymnasiet i mindre utsträckning och man behöver gå om klasser i gymnasiet också i mindre utsträckning. Här har vi också begreppet immigrant optimism, vilket också är ett sånt begrepp som man använder inom forskning, att man kommer till ett land, man invandrar till ett land och man ser att här finns det fantastiska utbildningsmöjligheter och det är gratis, så man satsar högt. Ibland högre än vad man egentligen förmår eller har liksom förutsättningar för att göra. Vilket gör att det finns en större risk att hamna utanför eller hoppa av eller inte nå kraven. Samtidigt är det här också en fråga om balans. För man vill ju också att barn ska kunna satsa och ungdomar ska liksom ha drömmar och kunna satsa på vad de vill göra i livet. Men det här är också en sån fråga att ta i beaktande. Den här idén om att vad är realistiskt här? Vad kommer man faktiskt att kunna klara av? Vi har lite statistik här när man kollar på gymnasiet. Och tyvärr så har vi inte med isländsk statistik här. Men här kollar man på hur många som har klarat gymnasiet vid 25 års ålder. Och om vi kollar här så ser vi att det vanligaste är då att flickor som är födda i landet av föräldrar som också kommer från det här landet, de klarar gymnasiet allra bäst. Därefter så har vi pojkar,
vi har flickor med utländsk liksom föräldrar som kommer från andra länder, även om de själva är födda i landet. Sen har vi pojkarna i samma grupp, och sist här så har vi utrikesfödda flickor och sist utrikesfödda pojkar. Men det här kan också vara, det finns indikationer bland annat i PISA-undersökningar från Sverige, att flickor med utländsk bakgrund ibland klarar sig bättre än pojkar som har föräldrar som är födda i landet. Så att en grupp som verkar klara sig förvånansvärt bra är flickor med utrikesfödda föräldrar men som själva är födda i landet. Om vi går vidare sen till att kolla på den här sliden med employment rate från 2018, vi kollar på de som är 20-24 år, när vi tyvärr inte heller har med Island, så ser vi också här att personer som är födda i landet med föräldrar som också är födda i landet, de har den högsta employment raten. Och därefter så har vi då den här gruppen descendants. Och att generellt här så klarar sig flickor bättre än pojkar i de här grupperna. Medan personer som är utrikesfödda, här klarar sig pojkar bättre än flickor. Men om vi ska sammanfatta det här och vad vi kan dra för slutsatser av den här studien, så ser vi att det finns många likheter mellan de nordiska länderna vad det gäller det här könskapet. Vi ser också att vårdnadsbidraget som har införts och sen reformerats eller borttagits från andra länder har negativ effekt på språkutvecklingen generellt. Att hemspråk är positivt för språkutvecklingen. Och att riktade insatser och samarbete mellan skola och hemmiljö och stödundervisning hjälper väldigt mycket. Vi ser också det här begreppet immigrant optimism är också någonting som måste ta i beaktande. Alltså vilken nivå ska man satsa? Vad har de här studenterna och eleverna egentligen för förutsättningar? Och kanske den övergripande slutsatsen är hur viktigt det är att satsa på pojkars språkutveckling i alla stadier för att de ska kunna hänga med i skolan och få goda förutsättningar för arbete, att ta sig vidare i livet och så vidare. Tusen tack! Alltså, wow, vilken fantastisk gedigen rapport ni har kommit fram med. Och det finns jättemycket här som man skulle vilja ta fasta på. Du nämnde under din presentation att risk för lägre lön så kan vara ett incitament varför det går, varför flickor kämpar mera eller det går bättre för flickor i skolan. Mm. Men vilket incitament kunde man hitta för pojkar, tror du, som skulle kunna få dem att få bättre skolresultat? Vad vi ser det är ju att det finns idag färre av de här arbetena som tidigare inte krävde högre utveckling. Att i och med att alla de nordiska länderna också är liksom kunskapsekonomier så krävs det allt mer högre utbildning för nästan alla typer av arbeten. Eller allt fler, inte alla ska jag säga. Vilket gör ju att, liksom, att pojkarna måste kanske ha den här kunskapen för att kunna liksom förstå att jag måste också studera. Alltså att det finns inte det här överflödet av arbeten som inte kräver högre utbildning längre. Så kanske information kring de här sakerna, att ni måste också plugga faktiskt. Precis. Skulle kunna vara en lösning. Birgitta, det där är två frågor till dig. För det första, vad upplever du var mest överraskande resultaten som ni fick fram i rapporten? Och sen skulle jag fråga, är det ett nytt fenomen med det här gapet? Eller kan du titta tillbaka till exempel 10-20 år? Har det här gapet alltid funnits mellan pojkar och flickor? Det mest överraskande var nog att det gick så bra för utrikesfödda flickor. Men också det att det är en väldigt stor skillnad när man kommer till landet. För att om man invandrar till landet innan man fyller 7 år så går det väldigt bra just för flickor. Så att det här när man kommer till landet har betydelse också. Och det är ju självklart att vi inte kan ställa de här kraven på en flicka eller pojke som kommer när de är 13-14 år. Och där kanske vi måste göra mer insatser för den gruppen helt enkelt. Sen var andra frågan om det här är ett nytt fenomen. Nej, det är inte det, utan det här har sakteliga ökat, så att säga.
Så det här gapet finns, har funnits. Jag kan inte säga direkt när det startade, men det har sakta ökat hela tiden. Och det är ju också det att Sverige har ju haft en rätt stor invandring under många år. Så det är ju också där man kan se att det här gapet finns. Att Island inte är med på de här bilderna är ju därför att invandringen till Island har varit väldigt liten. Så där har man inte den här gruppen descendants. Precis. Som har blivit 25 till exempel. Jag läste någonstans att en övervikt av kvinnliga lärare kan missgynna pojkarna. Så hur ska man kunna komma åt det här problemet? Är det så att vi ska ha könskvoteringar när unga studenter söker in till lärarutbildningen? Eller vad ska man kunna? Är det ett så stort problem? Nej, jag tror inte man ska göra könskvoteringar på det här sättet. Utan man kanske ska bli mer observant. För vi har under väldigt lång tid pratat om att pojkar får mer uppmärksamhet i skolan än vad flickor får. Men forskningen visar ju också att den uppmärksamheten som pojkar får är till väldigt hög utsträckning negativ. Alltså sitt still, gör inte det. Förmaningar så att säga. Så därför så kanske man istället behöver tänka på att uppmuntra pojkar på ett positivt sätt. Kanske. Precis. Och att de nordiska länderna också kan titta mot Finland. Där har man ju också varit väldigt duktig på att upprätthålla statusen för läraryrket. Att det är ofta väldigt liksom studenter med höga betyg som söker sig till det. Vilket också gör att man liksom får det ett mer statusfyllt arbete. Vilket kanske också gör att män skulle vara mer intresserade av att söka sig till lärarutbildningen. Överlag så finns det många positiva exempel från Finland. Det är trevligt att höra. Som de andra nordiska länderna skulle kunna titta på. Sista frågan innan vi går vidare. Danmark, nämnde ni, har gjort förskolan obligatorisk. Mm. Är det här något som ni tycker att de övriga nordiska länderna skulle kunna ta efter? Skulle säga att det är svårt att säga än så länge. Alltså, jag tänker att man får se hur det utvecklar sig. Alltså att Danmark jobbar lite mer med piska och Norge har jobbat lite mer med morot. Och sen får vi se vad som liksom fungerar mer där. Norge verkar ha satsat väldigt mycket ekonomiska resurser på sin förskola och Danmark är mer så här, ni ska lära er språket, normerna, kulturen och liksom det ska göras. Och vad utfallet av det här kommer bli skulle jag säga att vi inte riktigt vet än, för det är förhållandevis nytt. Också att Sverige är liksom att man håller fortfarande på att diskutera det här, vilket gör ju att det här skulle vara intressanta resultat för framtiden. Vad är det som fungerar bäst? Precis. All orsak att fortsätta forska. Definitivt. Det där, tusen tack Lovisa och Birgitta. Ni kommer att stanna kvar här under webbinariet, så vi kommer att få chans att ställa fler frågor till er. Men tusen tack så här långt. Mm. Nu är det dags att välkomna Pamela Granskog upp på scenen. Hej Pamela, välkommen. Hej och tack. Pamela är alltså undervisningsråd vid Utbildningsstyrelsen i Finland. Och jag tänker genast börja med att hugga in och fråga, vilka tankar väcker den här rapporten och resultaten hos dig? Alltså jag tycker att det är en oerhört intressant rapport och det finns så väldigt, väldigt mycket i den som känns välbekant. Jag menar, vi ser de här samma trenderna på olika sätt. Men sen framförallt så kan jag tycka att det här att vi får en nordisk översikt, att vi kan lära oss av varandra, att vi på något vis, jag menar, vi har så oerhört mycket som är gemensamt och ändå så finns det skillnader där som vi ska ta tillvara. Så jag kan tycka att liksom den här nordiska aspekten är otroligt viktig här och värdefull. Precis. Birgitta och Lovisa, var ni inne på det om det finska skolsystemet och det där annat, att det har genererat toppresultat i PISA-undersökningarna under många år och vi lyfts fram som just den här förebilden både i Sverige men också i övriga Norden. Vilka lärdomar från Finland tycker du att vi skulle kunna vara bättre på att sprida ut i de nordiska länderna när det kommer just till skolresultaten mellan barn med invandrarbakgrund och pojkar och flickor? Det nämndes redan det som jag tror att kanske de flesta av oss där per automatik tänker på, och det handlar ju om läraryrkets status. Vi har fortfarande den inställningen bland allmänheten att läraryrke är ett yrke som har status. Och det är nog någonting som vi ska måna om och vårda med all den kärlek och ömhet som vi bara klarar av. Det innefattar ju självfallet också att vi måste satsa väldigt mycket på fortbildning hela tiden. För
Jag menar, vi är aldrig klara. Vi ska aldrig lägga oss till ro och tänka att det var där, nu kan vi det hela. Så att vi ska hålla en hög nivå på utbildningen. Sen tänker jag mig att på något vis i den här kontexten, det som vi just nu jobbar mycket med, inte bara med de här eleverna som har invandrarbakgrund, utan också med våra egna som elever som talar finska eller svenska som modersmål, det är den språkliga medvetenheten. Och den syns väldigt, väldigt starkt i våra läroplaner, oberoende om vi talar om läroplanen för den grundläggande utbildningen eller läroplanen för andra stadier. Där är vår kungstanke den att alla lärare är lärare i multilitteracitet, det vill säga förmågan att tolka och producera text. Oberoende av vilket ämne du undervisar i, så ska den här språkliga medvetenheten, den ska ligga där som grund. Och det är alla lärares ansvar. Det är inte bara så att det ligger på den som undervisar i svenska som andraspråk, finska eller något sånt, utan det ska genomsyra undervisningen. Och jag tror också att det här är en väldigt viktig aspekt i den här kontexten. Ja, det är helt övertygad om att det är. Du nämnde innan seminariet, när vi talades vid före seminariet, så talade du om att du har sett att pojkar, oavsett bakgrund, så tenderar att sacka efter då det kommer just till modersmål och litteratur. Har du någon tes? Vad beror det här på? Är det undervisningen det är fel på? Ja, vet du, Anna, 10-poängsfrågan. Den som har svaret på den här frågan. Vi ser exakt samma resultat. Vi fick en rapport i Finland kring inlärningsresultaten i slutet av årskurs 9 när det gäller alltså ämnet svenska och litteratur eller finska och litteratur, det vill säga det vi kallar modersmål och litteratur i Finland. Och där har vi ju exakt samma trend, det vill säga pojkarna sackar efter. Och den här rapporten går också att jämföra med en tidigare utredning som gjordes som pekar på att när barnen börjar i skolan så finns det en skillnad mellan flickor och pojkar. Vi lyckas inte ta in den här skillnaden utan den växer under årens lopp. Och vad är det som gör just i det här ämnet att vi tappar dem? Vi har funderat fram och tillbaka att på vilket sätt kommunicerar vi om språket, om litteraturen, betydelsen av den, vilken betydelse det har för framtida planer och så vidare. Att på något vis känns det som om, för jag menar, pojkarna, de har ju sin egen språkliga verklighet, de spelar mycket och så vidare. Jag menar nu, jag generaliserar lite, men bara några korta nedslag i. Att vad är det som gör att vi på något vis i den språkliga verklighet som de har, och där det finns kreativitet och så vidare, att vi inte lyckas via det här på något vis fånga dem till språket och till litteraturen. Ja, någonstans så tappar vi dem där längs med vägen och får inte den där beröringspunkten. På samma sätt som vi lyckas med flickorna peka på att det här behöver det här är viktigt och vi drar in dem. Mm. Så jag kan tycka att det är intressant det här att oberoende av vi som sagt talar om svenska på modersmålsnivå som första språk eller som andra språk, så är trenden likadan. Det är precis samma trend som syns där. Intressant. Slutligen innan jag släpper iväg dig för den här gången så ska jag fråga dig att om du vågar uttala dig om du har sett någon skillnad mellan den svenska skolan och den finska skolan i Finland. Hur väl rustade är man i skolorna med att ge redskap och färdigheter för invandrarbarn för en god skolgång och ett gott språk? Ja, det ska väl konstateras att idag integreras de flesta på finska i Finland, i lite mindre grad på svenska, men i den svenskspråkiga skolan så vet vi alltså alla som lever som svenskspråkiga i Finland, och all forskning pekar på det alltså att våra svenskspråkiga barn och unga lever i en mer språkligt sett varierande miljö än de finskspråkiga. Och det här är någonting som vi får med modersmjölken. Jag menar, det är det samhälle vi växer upp i. Vi är medvetna om att vi talar ett minoritetsspråk. Och faktum är att tittar vi upp på resultaten, så i studentexamen så presterar våra svenskspråkiga elever eller studerande bättre än de finskspråkiga, framförallt när det handlar om språk. Så det finns en väldigt stark språklig medvetenhet och en stor kunskap i det hela som vi måste lära oss att utnyttja mer. Det är klart att det finns annat som vi måste utveckla och jobba med väldigt mycket. Vi måste få de här svenskspråkiga integrationsstigarna att fungera och bli synliga och få kommunerna medvetna om att vi måste i högre grad erbjuda möjligheten att integrera på svenska. Men en språkligt sett stor beredskap finns för det hela. Tack Pamela. Tack. Vi får höra mer av dig senare. Och nu är jag på grund av alla tekniska orsaker, vet inte riktigt vad jag ska titta, så jag ska se Asim. Asim kommer jag inte att se, men jag hoppas att vi har med honom här. Det är alltså dags att via länk få med oss Asim Latif.
Han är ordförande för Nordic Migrant Forum och utvecklingschef för Fonden för socialt ansvar i Danmark. Asim, I hope I can hear, you can hear us. But yes, I can. Great to have you with us. And I will start with the same question that I asked Pamela. What thoughts did the report give to you and the results from the report? A lot of thoughts. And in the presentation just now, I heard the word voice crisis. And at the same time, I just realized that there's also a girls' crisis. We also have to, while talking educational system in Denmark, just a couple of days ago, a report came out on the mental well-being of the population, specifically the youth. And there we could see that one third of the young girls, they had mental challenges, while for the boys, the number was one fifth. And specifically, it's the girls, the A grade girls, because their identity is in A grades. So what is success has also another downfall. And it's just a perspective. I just came to my mind while listening to the earlier speakers. But in my point of view, I mean, it's a complex problem. Obviously, as you've very well and in details explained, there's an echo problem. I don't know what to do about it. I'll try to talk, and if it's very disturbing, then we can do something else. I mean, there's a gender thing, but if we look at what's the difference or what boys go through, then in Denmark, actually, there's extensive study on boys with ethnic minority backgrounds and schooling system. And there is an expert, I think I will write her name down here, which you all should. I don't know if everyone can see this. Laura Gilliam. She's done extensive studies in it and have a lot of reports and books on the issue. But what we know is that there's a problem with parents, the way you parent boys and girls, and then there's a challenge between the cooperation between school and the parents. And then there's an issue of perception of boys, which is like, how does the society look at the boys? How does the local community look at the boys? The parents look at the boys, the friends, classmates, the teachers, how they look at the boys and how the boys look at themselves. So, and which has actually huge effect on how they behave. And to begin with, like, for example, there's also an established fact in Denmark, at least, when kids, when they move from preschool to early school, there is, if they are lagging behind, let's say 20 points or 2 years cognitively, when they finish the school, the 9 years in the school, they're still lacking behind. The same kids are still lacking behind 2 years cognitively. So the entire school system, throughout the time, statistically, cannot fulfill the gap where the kids are lacking behind before they enter the school. So there is something in from moving to preschool to school, and which we have to also take into consideration. And then we know from the parents we work with in our organization that the mothers specifically have much more focus on the girls. They can easily a bit more control them, and they are the well-disciplined girl and focused, and you know, to achieve something. Whereas the boys, there you also see the boys 10 o'clock, 8 years old, 9 years old, 10 years old, hanging around the streets, etc. You don't see that with the girls. So there is something with the parenting things as well that we have to focus on while working on this thing.
And then maybe when you we look are at still, maybe we're yeah. still raising the children differently, boys to be boys, so to say, and be tough, and the girls can be softer and should be taken care of. Do you think a more protectionistic approach to girls rather than the boys? Mm-hmm. And that's one thing. And then you have, because then the boys, to survive, even though they're not hard or tough, they have to be that. And then going further on to our perception of boys, if you look at the, I don't know how it is in the other Scandinavian countries, but I mean, but here, if you look at the media and the way the youth, especially the minority boys, are portrayed, is like criminals, and you know, so there's a lot of negativity about their brand, and this is something that they take in, and it's projected in themselves, in their own self-belief, etc. There is a very, very good sociologist who has in Denmark. His name is Aiden Soe. I will just write his name. Aiden Soe, he has made something called a Tingria model, where he, a couple of years ago, he interviewed the parents, the teachers, the friends, and the students themselves, and asked them about questions about perception. How criminal are your friends, do you think? Or how criminal are your children? Or how criminal are your students, et cetera, et cetera. And the number were so high, and had no whatsoever connection with the reality. So everybody thinks that everybody else is a criminal, etc. So boys, they take that personality into them, work tough and this. And then some more research from Laura Gilliam, I also heard that boys are more challenged in changing identities when the context changes. For example, in the playground of the school, you're this tough guy, you know, you have to be this tough guy. And then when you come into the class, then it's not easy for them to take that identity off and be a good disciplined student, listening and, you know, all that. While the girls, they are extremely good at adopting to the many, many different context changes which they have throughout the day. So that's also something that we have to work on. Yeah. You mentioned a lot about, or indirectly about, role models. So how do you think we can improve in the father's role? How do you see that? And also, how can we strengthen the dialogue between the home and the schools? Yeah. Help. Yeah. Well, there are a lot of ways of doing it. First of all, I think that there is, I mean, if you look at the school, the public school here, it's normally said among professionals that it is designed for the middle class ethnic Danish girl, you know, and that's like the segment of the school, and that's where these girls can perform well, and everybody which is outside has some sort of issues. So first of all, there is this expectancy from the minority parents that they simply understand the different roles, etc., of how to support the schooling system, which is not the case. So one has to prepare the parents to and the teachers and the school to be able to have a much better communication. In the foundation I come from, Fonden for Socialt Ansvar, there we have, for example, we have a project which is nationwide called BABA, which has to do with engaging minority fathers in their children's life. Statistics shows that children who have an engaged father, they do better in school and have a higher rate of getting into education. At the same time, we have a very a big Scandinavian project as well called Bydelsmor. I'll put the links in, where it's ethnic minority women working with the school. It's so like in both projects, we focus on the mother's role, the parent role, but also the role of collaboration between the parents and the school.
We have developed dialogue meetings, have a high success in a very short time of how to increase the collaboration. So I'll put the links on and then you can see, and if somebody's interested, we can always contact us and we can share our methods and teach you guys. And then we also have another relatively new project called Positive Learning Environment in Ethnic Minority Families, or in families where it's more vulnerable families of any ethnicity. There we try to go in and already in preschool time, help the family establish a positive culture around learning, so that the learning becomes a part of integrated part of the normal daily family life. So it's on very different, you know, levels. Sounds great. Thank you, Asim, for this. My last question, you have been talking, I haven't even had the chance to ask you any questions. But you, I mentioned that you're a chairperson for the Nordic Migrant Forum. Could you just briefly tell us what this, that, and what role do you play within the Nordic cooperation? Well, it's just been launched a couple of days ago, and we've been working on it for some time. I'm the chairperson of it for the first year. And our basic role is to give our insight, the minority perspective, and advice the governmental sector in our, where we represent the point of view of the migrant community in the Nordic region. Thank you so much, Asim, for your valuable input, and I really appreciate if you could send or write the links in the chat that you mentioned. I believe that you won't be able to be with us for the panel discussion due to technical difficulties and your own timetable, but it was very nice to listen to you. So thank you very much, Asim. You're welcome. Bye-bye. Bye. Nu vill jag välkomna in i samtalet Andrea Holmgren. Där är du. Ja. Välkommen. Hej. Tack, tack. Du är lärare. Vill du berätta lite mer om vad är du för en lärare? Var undervisar du? Jag är lärare på högstadiet. Jag är grundskollärare och jag undervisar i matematik och NO. Och jag jobbar också deltid på universitetet, på lärarprogrammet på Stockholms universitet. Jag undervisar blivande lärare. Okej. Okay. Mm. Så med alla de här rollerna du har, när du lyssnat till presentationen om rapporten, vad väckte det för tankar hos dig? Är det något som du känner igen från din egen vardag som lärare? Ja, jag känner igen mycket det här att man ser stora skillnader i skolan på pojkars resultat och flickor. Så att, och framförallt då på invandrarpojkarna, att de har sämre betyg och har det svårare och tuffare i skolan. Och där kan man se den här, som vi hörde i rapporten om den här anti-pluggkulturen, att den är ganska stark. Man kan också se att det finns någon slags machokultur oftast bland den här gruppen av pojkar, där utbildningen inte är så viktig, att jag kommer lyckas som kanske som idrottsproffs, basketsproffs eller rapartist, eller att det blir inte samma viktigt att plugga, för att det går att lösa ändå, jag kommer lyckas ändå på något sätt. Och att den här grupptrycket bland de här pojkarna är ganska starkt, att vara det här antiplugg jämfört med flickorna då som inte dras med i det här. Men du ser den här antiplugg-tendensen oavsett vilken bakgrund du har som pojke? Ja. Den kan man se både bland svenskfödda pojkar eller svenska som har svenska som modersmål också. Men den kanske är lite mer tydlig bland invandrarpojkarna, tycker jag. Det är jag har sett i skolan. Tidigare så talade man ju om de här tysta, ordningsamma flickorna som skolans förlorare. För de var bara duktiga och skötte sig själva. De fick mindre lärartid och mindre uppmärksamhet. Men nu visar det sig att det är de som är vinnarna. Vad tror du, att vilka faktorer är det som gör att just som vi hörde i rapporten, invandrartjejer klarar sig så mycket bättre? Som nämndes här tidigare, så var att pojkarna tar mycket plats till att liksom sitta still och lyssna och så. Och där flickorna, de har blivit vinnare här, och de tar ofta mycket mer hjälp. Det finns, ofta ser man i klassrum att de vågar blotta sig lite mer, att jag förstår inte språket, hjälp mig, hur ska jag ta mig an den här uppgiften? Medan pojkarna
det är svårare att nå dem när de inte förstår, för att de har lite mer mur där. Och där tänker jag också att relationer är viktiga. Och där är det ju lite också som att vi kvinnliga lärare, vi är väldigt många kvinnliga lärare i skolorna, vi kanske når och får en bättre relation med flickorna så att de hjälper och får mer hjälp. Och där måste vi nog fundera lite på hur ska vi nå de här pojkarna. Så jag tror att de är vinnarna också för att den här relationen med lärarna. Asim var, nu hörde du inte vad han sa, men Asim var mycket inne på det här, hur viktigt det är med samverkan mellan hemmet och skolan och förstås föräldrarnas roll. Hur tycker du att man ska kunna stärka samarbete mellan hemmet, föräldrarna och skolan för att hjälpa de här killarna att komma ikapp? Vi försöker ju mycket i skolan att ha den här relationen och bjuda in föräldrarna, informationsmöten och föräldramöten. Men tyvärr ser man ofta att invandrarbarns föräldrar, de kommer sällan. Så där är det ju viktigt att vi fortsätter bjuda in. När de kommer så är det oftast att det har hänt något negativt. Och vi vill ju gärna få föräldrarna delaktiga och förstå vårt skolsystem. För ju mer vi tror ju på i skolan, att ju mer föräldrarna förstår hur vår skola funkar här i Sverige, ju mer kan de vara insatta. Och då kanske de också kan bli lite förebilder, för det ser man ju i annan forskning att det som man pratar om hemma om skolan, om man pratar positivt om skolan, så smittar det ju av sig på eleven också, att då är det positivt. Så det är ju viktigt att föräldrarna också förstår hur vi jobbar i skolan, och där behöver vi verkligen nå dem. Och där är det ju också väldigt sällan papporna, det är ju oftast mammorna som kommer, att vi måste också försöka få papporna att komma till skolan. Det ska vi definitivt göra. Tusen tack, Andrea. Det där, vi kommer att höra dig också senare, men det där, nu har vi gjort så idag i och med att vi hade lite tekniska utmaningar med allt möjligt, så vi kommer att dela upp paneldiskussionen i två grupper. Och det där, därför skulle jag vilja be att Birgitta och Pamela skulle dyka upp på scenen här tillsammans med mig. Välkomna tillbaka. Tack. Jag funderar på det som slog mig när någon pratar här, var det här om socioekonomi. På vilket sätt påverkar det socioekonomiska område och skolans placering? Har det inverkan också på pojkar och flickors skolframgång? Och finns det i så fall skillnader i Norden? Ja, det spelar ju en roll. Och jag kan inte, i rapporten så tar vi upp det till viss del. Och en del av de här studierna som vi hänvisat till har också tagit upp den socioekonomiska aspekten. Men om man tittar på Sverige då, som har en väldigt stor grupp, båda de här grupperna, utrikesfödda och descendant då, så kan man se att socioekonomiska skillnader spelar roll. Och det ser man ju också på de inrikesfödda, så att säga, Sverigefödda. Föräldrars utbildningsnivå spelar väldigt stor roll. Har man föräldrar som är högutbildade så går det oftast bättre i skolan, helt enkelt. Därför att föräldrarna, alltså skolan är ju uppbyggt väldigt mycket på eget arbete idag. Och har man föräldrar som har högutbildning så kan man hjälpa sina barn i skolan, helt enkelt, på ett mycket bättre sätt. Så den här kompensatoriska effekten som den svenska skolan tidigare har haft tunnas ut, helt enkelt. Och det blir svårare, helt enkelt. Tittar man på det här med bostäder och så, bostadssegregation och så. Så om man är en utrikesfödd familj, alltså man är invandrad till Sverige, så hamnar man ju i de områdena där det finns bostäder, och det är oftast i förorter och så. Man kanske är en stor familj, man kanske är trångbodd. Och då kan man också se det att de som klarar läxorna bäst, flickorna helt enkelt, därför att pojkarna får gå ut. Man släpper ut sina pojkar i större utsträckning än flickor. Nu är det trångt, du får gå ut och göra någonting annat, för nu ska vi ha lite lugn och ro här, och du ska, när flickan ska, då, dottern då ska sitta och plugga också. Så det spelar stor roll i det här. Jag hör på Mela, den här antipluggkulturen, är det någonting som också finns i Finland, och det där, håller du med om att det verkar vara liksom lite förknippat med någon slags machokultur också, att den här antipluggkulturen är mera hos pojkar, och i så fall så hur ska man komma åt det här? Hur ska vi göra det liksom coolt och häftigt att plugga också hos pojkarna? En 10-poängsfråga du radar dem här sådär på raket. Först ska jag säga att det du, Birgitta, sa om det här, den socioekonomiska bakgrunden och föräldrarnas utbildningsnivå, det är ju
exakt så som vi har det i Finland också. Det gäller liksom över hela linjen, oberoende av vilka, om man talar om första språk eller andra språkstalare. Visst ser vi också av precis samma trend med den här antipluggkulturen också. Jag har inte ett klart svar på det, hur vi ska nå det. På något vis så måste vi liksom, ibland fundera på att vi är, som jag tidigare sa, att när vi talar om språk så når vi inte ut i dem. För vi ser inte, om vi tänker på den finländska skolan, så ser vi ju inte alltså den här skillnaden när vi talar om matematik och engelska till exempel. Att där, jag vågar nu inte säga att de pluggar där direkt, men där finns inte samma skillnad. Så där igen är jag tillbaka i samma fråga, att på vilket sätt kommunicerar vi om språket och litteraturen och vikten av att du kan kommunicera via språket? Och hur får vi det här med utländsk bakgrund, hur får vi dem in i språket så att de känner att det land de kommer till och det språk som finns där blir deras? Hur får vi den där interaktionen att fungera så att de blir trygga från första början? Det som vi har sett i Finland är exempelvis att under den här så kallade förberedande undervisningen, när de kommer till landet och då får sin första förberedande undervisning i 9 månader, den kanske är individuellt eller i grupp. Men under den här tiden så ska det vara oerhört viktigt att få den här interaktionen med de övriga ungdomarna i samhället, för att de ska samtidigt, parallellt med det här, komma in i språket och skapa den här språkliga grunden så att de därifrån kan växa. Mm. Mm. Intressant. Det där, jag lärde mig ett nytt ord idag, tack vare er presentation om immigrant optimism. Mm. Hur ska vi kunna komma åt utan att ta koll på folks drömmar? För jag tycker att det är naturligtvis så, alla ska få ha sina drömmar, men det ska vara realistiskt. Men vill du orda någonting kring det? Nej, men det är ju som vi sa under presentationen här tidigare, att det finns ju den här immigrantoptimismen, och den är ju det att man kommer till Sverige till exempel, och här ser man att det är gratis undervisning, det är gratis att gå på universitet, högskolor och så, och man är ju mycket väl medveten om det, för det har man kanske inte i sina hemländer helt enkelt, och då tänker man att man tar chansen helt enkelt, och det här ser man ju framförallt då på de som är utrikesfödda som kommer till Sverige, att det finns den här optimismen helt enkelt. De söker i högre utsträckning teoretiska ämnen på teoretiska program på gymnasium än yrkesförberedande program till exempel. Och det är jättesvårt att säga att det här ska du inte göra därför att du kanske inte kommer att klara av det. Men vi får väl hitta ett sätt att fånga upp dem om de faller. För det är ju många som det går bra för också i det här. Och därför så kanske medveten om det här måste finnas bland yrkesvalslärare, syokonsulenter och liknande. Och så. Så att, vill du kommentera på det? Nej, men det som jag lite berörde här också, att vi har funderat en hel del också på det här. Jag menar, som jag tidigare sa, vi har en välfungerande läroplan, men det är ju en lång kedja ner till klassrumsgolvet. Mm. Och där finns liksom många människomöten som sker längs med den här vägen. Att det är liksom en lång kedja som vi måste få lyckas och fungera hela vägen. Och där handlar det både om kunskaper, attityder, värderingar och så vidare. Att ha den där beredskapen att hantera situationen och ta emot dem helt enkelt. Mm. Slutligen, innan vi byter gäng här uppe. Har ni någonting som ni skulle vilja, en hälsning ni skulle vilja ge till en politiker eller beslutsfattare? Det här ska ni nu sköta om. Försöka fixa så att det blir mer jämlikt i skolorna och vi på riktigt ger pojkar och flickor samma chanser. Eller det kanske vi gör, men vi ska hjälpa pojkarna. Jag skulle vilja att vi ser det här, att vi erkänner att det ser ut så här. Och att vi hittar sätt där vi kan jobba med pojkarna mer. Utan att för den skull kasta undan flickorna, så att säga. Utan att vi, för att ha en god utbildning, att ha möjligheter i livet, möjligheter att få ett arbete och så. Det är lika viktigt oavsett kön och ursprung. Så är det. Mm. Jag skulle säga att satsa på långsiktighet. Det vill säga, det kommer hela tiden nya pojkar och nya flickor. Ett enskilt projekt här och ett enskilt projekt där räddar för stunden, men vi måste hitta de här hållbara strukturerna och metoderna för att kunna på något vis liksom bära det längre in i framtiden. Mm. Mm. Så är det. Tusen tack Birgitta och Pamela. Tack. Då ber jag att Kajsa, Lovisa och Andrea kommer upp hit på scenen med mig. Nu kanske det blir lite trångt. Nu blir det lite trångt så jag får flytta på mig.
Det där, jag ska börja med att faktiskt ställa en fråga till dig. Om, du nämnde om de här riktade språksatsningarna i Norge. Mm. Som visar att de verkligen har gynnat flickorna, men inte pojkarna. Vad kan det här bero på, att samma metod inte funkar för båda könen? Ja, det är ju liksom en väldigt intrikat och komplex liksom fråga. Men det kan ju vara att flickor liksom redan är språkligt kanske mer utvecklade, mer intresserade. Och när man satsar de här grejerna så har man kanske inte liksom tänkt så mycket på att vi måste verkligen få med pojkarna, utan man bara tänker mer generellt. Vilket gör ju i sin tur att det är kanske flickorna som suger upp mest. Som är liksom, de är lite före pojkarna i sin utveckling. Och vi har ju det här att man har ju filmat förskoleklasser. Och då kan man ju se att förskollärarna liksom kommunicerar mer med flickorna. Att det är så här, kan du skicka mig ketchupen? Och flickorna svarar ja, absolut. Medan typ pojkar kan vara så att de bara... typ så, peka på någonting. Och att de här grejerna kan också vara väldigt, väldigt viktiga. Och att det liksom sin tur kan göra att sådana här satsningar, att om man inte är medveten om den här aspekten av att pojkar kan hamna efter, så kan det göra att de här satsningarna inte liksom kompenserar för det här könskapet, utan förstärker istället. Mm. Vi talade här tidigare, som ni hörde, om antipluggkulturen. Så vad gör ni i din skola för att liksom boosta pojkarna och liksom komma åt det här problemet? Det är inte coolt att plugga. Ja, det är ju inte så lätt att komma åt, precis som jag hör. Men vi, varje år så tittar vi på våra resultat. Vi jämför vad har pojkarna och flickorna i betyg. Vad har de presterat på nationella prov? Och så försöker vi analysera. Var det specifikt det här året, den här klassen? Eller, då ser vi ju det här. Så vi har ju ett, som jag tror, ett välfungerande bibliotek med bibliotekarier där många av de här pojkarna och flickorna som kanske inte kommer från hem, som har välutbildade föräldrar och det inte finns mycket böcker, då finns en chans att man får hitta liksom litteraturen där och läsa. Vi har lovskolor med utbildad personal, pedagoger då, som kan hjälpa om man kommer efter. Vi har studietider och sånt, extra läxhjälper tider och sånt för att fånga upp det här. Vi har också förberedelseklasser där de här invandrarbarnen, oavsett flickor och pojkar, försöker komma in så fort som möjligt. Då kanske de kan börja i ämnen som idrott och bild och sånt, där man kanske inte kan börja i historia eller biologin. Då kan de vara med för att liksom komma, liksom lära sig språket och höra jämnåriga prata svenska och så. Men jag tror mycket att man måste börja väldigt tidigt, för jag tror man ser ju också tidigt att pojkarna, de gillar ju datorer mycket mer. Flickorna läser tidigare också, redan på förskolan så är det med dator. Och det jag vet att man har tittat på olika metoder, hur lär sig då pojkarna? För det finns inte så mycket forskning på hur lär sig pojkarna bättre. Men korta moment, korta instruktioner och en del digitala inslag i undervisningen har gynnat pojkarna. Mer flickorna är mer, som säger, kommunikativa, de kan jobba bättre i grupparbeten, presentationer och sånt. Som där finner inte pojkarna liksom sin plats riktigt. Så de behöver vi kanske måste börja jobba mer, ha lite annan typ av fokus. Vi i svenska skolan har jobbat mycket med det här, grupparbeten och sånt. Så att vi får kanske tänka på nytt sätt. Mm. Men, Det var Kajsa som nämnde här i din inledning, så nämnde du Nordiska ministerrådets vision om att Norden ska vara världens mest hållbara och integrerade region år 2030. Nå, vad berättar resultaten i rapporten? Att hur väl har man lyckats med integration och inkludering av invandrare i Norden? Vad säger ni? Svårt. Man skulle ju kunna göra mycket mer, tänker man. Och om vi pratar om skolan så handlar det också om det här kompensatoriska uppdraget. Det kanske skolan är nästan den viktigaste platsen i hela samhället. Men vi visar ju också i den här studien att till exempel så här, blanda klasser eller bussa elever hit och dit också kan vara liksom komplicerat. Så det är ju en väldigt sammansatt fråga kring de här sakerna. Så att jag menar, om man tänker de senaste 6 åren kanske de nordiska länderna kanske inte har lyckats jättebra, men samtidigt så vet man inte i det längre loppet så kanske det liksom utvecklar sig till något positivt. Och nu får vi också som det ser ut nu, en annan liksom flyktinggrupp av ukrainska flyktingar som kommer hit också, och liksom att det pågår ju ständigt, och liksom hur det här ska
utveckla sig. Alltså det utvecklas ju ständigt, är ju komplicerat, men man skulle definitivt kunna säga att vi skulle kunna göra mer än vad vi har idag. Mm. Och jag tänkte också på lång sikt, så det här könskapet, vi vet ju inte riktigt ännu hur det kommer påverka arbetsmarknadsdeltagandet. Och det ser man ju tyvärr inte särskilt liksom någon tillväxt i sysselsättningen hos personer med utrikesbakgrund. Under pandemin så det här kom fram extra tydligt. Och där måste vi ju se till också att det kan vara en av konsekvenserna också, att pojkar har svårare att komma in sen på arbetsmarknaden i och med att också så här enklare jobb och rutinmässiga jobb försvinner. Så att det är nog någonting man måste verkligen starta tidigt med och komma in i skolan också. Så att där finns mycket att göra. Samtidigt så ser vi ju också liksom att integrationen har ju fungerat på tjejerna i många fall. Att de här otroligt fina prestationerna hos personer som har utrikesflickor, som har utrikesbakgrund men är födda i Sverige eller i det nordiska landet. Det är ju någonting positivt som visar också att det är någonting som fungerar bra. Jag är jätteglad, Kajsa, att du ville avsluta med en happy note och att vi kan sluta i positiv anda. Det där, tyvärr så, nu ska jag ställa mig här så att jag ser. Tyvärr så blev det ju så nu att frågor från publiken kunde inte komma med i sändningen. Men jag är helt säker på att ni kan få e-postadresser eller via Helena. Så får ni kontakt med talarna och kan ställa era frågor den vägen. För att det här blev lite för svårt att hålla reda på en chatt och olika kameror idag på grund av olika orsaker. Men jag vill tacka jättemycket för publiken och alla våra eminenta talare. Och jag vill tacka för mig. Och jag ger ordet över så att Kajsa Kepsu får sista ordet. Varsågod, Kajsa. Tack, det var ju trevligt. Nej, men jag vill också förstås börja med ett tack till framförallt Louisa och Birgitta för den fantastiskt bra och viktiga rapport ni har gjort då, med väldigt fin översikt av situationen i Norden och vad vi kan lära helt konkret och från de olika nordiska länderna. Så det är vi jätteglada för, och jag vill förstås också tacka Anna för ditt fina jobb och mina jättekunniga kollegor Helena och Saga som hanterar den här tekniska missödet här också väldigt fint. Jag vill ännu påminna om att vi fortsätter med viktiga diskussioner också i fortsättningen, och vi kommer att ha två rapporter nu som kommer ut ännu före sommaren som handlar specifikt om arbetsmarknadsinkludering. En jämförande rapport om hur det ser ut i de nordiska länderna med att komma in i sysselsättningen för personer med flyktingbakgrund. Och sedan kommer vi att se på hur den här gruppen långtidsarbetslösa som är längst ifrån arbetsmarknaden, hur läget ser ut i de nordiska länderna, och speciellt det faktum att pandemin verkar ha förvärrat situationen ännu mer. Så håll utkik, och jag vill påminna ännu slutligen om webbsidan kunskapsbanken integrationnorden.org. Tack för mig. Trevlig fortsättning på dagen.